Mats Sundqvist, kemi film, klass 5B. 1. Experiment. Utvinna salt från saltlösning. Frågeställning. Hur får jag tillbaka saltet? 2. Blandade saltlösningen. Ekol, salt, natrium, klorid, vatten. 3. Hypotesen. Koka lösningen. Resultat. Vattnet förvånades och det fanns bara saltkristaller kvar. 4. Hypotes 2. Avtunsta vattnet. Vi satte skålen med saltlösning i ett dragskåp i en vecka. När vi kom tillbaka efter en vecka var resultatet att vattnet hade förvånats och det fanns bara saltkristaller kvar. Man låter bara vattnet avdunsta från saltlösningen. Det går lite fortare vid högre temperatur. 7. Koppling till omvärlden. Havssalt, flingsalt. Runt Medelhavet utvinner man